Allt fler konsumenter är idag intresserade av hur och var deras mat produceras. På Snellmans har vi alltid försökt vara väldigt öppna om hur vi tillsammans med våra familjegårdar producerar mat åt finländarna. Vi har under flera decennier arbetat för att utveckla vår svinkedja i en mer hållbar riktning via förebyggande djurhälsovård, klok utfodring och fokus på djurens välfärd. Ett av de senaste årens viktigaste utvecklingsprojekt har varit övergången till fri grisning. Fri grisning erbjuder suggan mera utrymme vid grisningen. Utan begränsande grindkonstruktioner får suggan möjlighet att på ett naturligt sätt bygga bo. Och förändringen har en positiv effekt på smågrisarnas livskraft och kullarnas naturliga tillväxt. Inom fri grisning föds friskare och starkare grisar. Förändringar av den här typen är långsamma och görs alltid på djurens och producenternas villkor ute på gårdarna. Vi är ändå oerhört glada över att nästan hälften av vårt griskött redan härstammar från gårdar med fri grisning. Grisköttsproduktionen i vårt land går just nu igenom många utmaningar och vardagen på våra familjegårdar har tidvis varit väldigt tung. Vi på Snellmans väljer ändå att tro på en ljus framtid där det finns plats vid matborden för inhemsk griskött som producerats med stor yrkesskicklighet och ett brett ansvar för miljön och djurens välmående.